är det för dag idag? Det är fredag! Midsommar! Glad midsommar! Glad midsommar! Som alla sa igår. Vi ska se ett decade av YouTube eller vad det nu heter. Någonting, 10 år av YouTube. Och det ska vara asmycket folk som jag själv personligen ser väldigt mycket upp till. Så det kommer vara... Du såg Philip DeFranco igår. Nej, han har jag sett. Han vet ju om det. Så jag är så extremt taggad. Så det är här de kommer vara. Och det är det vi ser fram emot just nu. Efter det vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Det får vi se. Thank you all for coming. I have the distinction of hosting this panel with a bunch of nobodies over here. Some of the most famous YouTubers of the time that I've been working at YouTube, which is quite a while now. That was where I learned like you don't challenge Shay at anything because he takes everything super serious when it's a competition. A contest? Let's go. I would say forever ago, 8 years ago, I was trying to convince Shay, and I did so successfully for about, I think, 6 videos. I was like, man, we gotta get in on these parodies and these sketches, and we started this horrible sketch channel called Bam Bam Caboose. Who remembers? Bam Bam Caboose. Four people and the rest are lying. Are there things that you felt like you had to get comfortable with over the years that just, you know, you've now they've become a commonplace part of your life and you're comfortable with them, whereas you certainly weren't in the beginning? I mean, just talking to the camera was scary at first. And then that became natural and felt good. And also like, you sort of have to figure out the way that you want to talk to the camera, because at first it's very unnatural and it seems and sounds unnatural and everyone can tell. But then it's like talking to the camera with someone else in the room, even if it's my wife, made me feel very nervous. And then when we started doing Crash Course and SciShow, there was a bunch of strangers in the room. That's also terrifying. And then I got used to that. And then there's vlogging outside in public. You're screaming to a camera, and it's this weird exhibitionist act of performing in public without anyone asking you to, which is for me the furthest level of this I cannot get used to. Maybe you can get used to it. I mean, I have a very vivid memory of my first check because I was at the stage of life where I had a wife and 3 kids. We had just had our 3rd kid, so I had bills and I had a mortgage and I had insurance and envelopes showed up at my house that wanted money from me, you know. So the first time I got paid from YouTube was for $300, and it was because Phil had given me this shout out. I thought it was a scam, because I'd never really done anything on the internet, so they wanted to link my bank account, and when that money, that $300 went into the account, I even almost thought that this kid in Atlanta was trying to scam me. He's like, hey, you should, subscribe to the partner program. I was like, okay, I'll be a partner. And the first time I got that money, I went to my bank and I was like, I'm just gonna withdraw that cash. Even still being suspicious in the bank, I was like, yeah, I'd like to withdraw that $300. And they gave me the money and I was walking out I gotta keep this. They gave me money. So it was huge because then I was like, that's grocery money. If I can pay groceries, what if I could make $1,000 a month? That was our mortgage payment. I was like the first 7 years of my career was just thumbnails, clickbait, that's it. And then slowly I was and less and less and less, but still some. Yeah, it's weird to meet somebody at these meet and greets who started watching us in middle school and now they're graduating from college, and it's that's awesome. And they're doctors and lawyers, and I was like, smart people watch our videos. I hate when I get tweets hey, will you give me a shout out? I'm gonna go buy a camera tomorrow. I'm like, no. Make a video. You have to start creating things, you know. Nu är panelen slut och jag och Staffan stötte på Johan från Vidcon. En liten snabbis, det var jättetrevligt att träffa någon svensk och prata svenska. Nu är jag på väg till en liten träff jag ska ha med en YouTuber. Jag ska träffa LD Shadow Lady som är en jättecool YouTuber. Hon gör gamingvideos, mycket Minecraft. Kolla in hennes kanal, jag kommer länka den i beskrivningen. Vidcon har ett sånt här program förra året och i år
där man kan ansöka om att typ få träffa, alltså om man har en sån här creator badge som jag har, så kan man få träffa en YouTuber i 20 minuter och prata om något projekt man har. Och jag ansökte och blev antagen och det var jättecoolt, så jag ska träffa henne idag och imorgon så ska jag träffa Strawberry 17, vilket också är jättecoolt. För det är 2 stycken jättestora och jättecoola YouTubers som jag ser mycket upp till eftersom de gör samma sak som jag gör. Vi ska prata om hur vi ska få tjejer att våga spela mer spel och känna sig mer uppskattade i gamingvärlden. Så det är väldigt intressant. Så nu har jag lämnat Staffan bakom mig. Han är den som har wifi. Så jag hoppas att det kommer gå bra. Jag vet i alla fall var jag ska. Så det här kommer bli ganska intressant. What's your favorite Jefferson Pony Club song you've ever written? That I've ever written or the band has ever written? Okay. First of all, great haircut. Yeah. Nu är jag på väg till en Dr. Who-panel, för det är typ det som intresserar mig. Så se om det finns någon bra plats långt fram för en ensam person. Så nu sitter jag här vid panelen om Dr. Who. Innan så käkade jag och Staffan lite nachos och kollade på Wizzy Waders panel. Så jätterolig. Ni såg lite material därifrån. Och det är ganska kul, det är typ såhär Dr. Puppet och sådana grejer här. Vilket är hur kul som helst. Typ någonting jag ser fram emot att se. Jag har följt sen den serien. Åh, kolla! Är det Sourcefed? Sam ska också vara med från Sourcefed Nerd. Så det är intressant. Det är lite synd att igår så hade jag på mig min Dalek-tröja. Jag skulle haft den idag. Men ja. Value what you make, you know, like you're stepping out on a limb to create something, this little baby that you're putting into the world, value it, you know, like don't do things for free just because it's like, oh, $100, cool. I get it, like in the early days, like I said, we'd be doing anything we can to help pay the bills, but we need to kind of help bring that, you know, floor up. You know, I'm not saying like we should collude and only do something for the same price, but we should value ourselves more, and as we push back to brands and counteroffer and say, no, I deserve this much. Other other YouTubers are getting paid this much. Then that'll help all of us. Vad händer här? Hallå, vi står i en klump och skriker. Undrar om det är någon YouTuber eller om de bara, det måste det vara. Det är katten America! Gud vad han håller på att somna, stackarn. Vilket tråkigt jobb. Wow! Kolla den här utsikten. Wow, vad häftigt. Och här borta är det också så här massor med hus och grejer. De skriker där nere. Så vi går och kolla vad det är de skriker på. Vi gick upp hit. Det är typ världens finaste område. Hej! Bara på taket typ. Här borta i stan. Vad fint, det måste bli palmer överallt. Det är helt säck, man! Ja, visste du då? Vi har typ precis bypassat security, vet du varför? För att det är bara industri som får gå en till våning upp. Vi är en våning upp, vi gick upp på utsidan. Så jag tror att vi typ... Vi har hackat systemet. Vi är hackers. Vi har varit på lite olika paneler. Jag filmar typ ingenting. Och en ganska självklar anledning är att vi bara är på paneler hela tiden. Så... sorry, tyvärr. Och nu är vi på någon så här typ partygrej. Vi har inte så mycket att göra just nu. Berätta vad vi ska göra. Vi ska på stand-up med sourcefed personer som kommer att vara jättebra. Ex-sourcefed personer, 2 stycken av dem. Okej, före detta sourcefed personer. De är ju typ fortfarande det. De kommer fortfarande kunna vara roliga. Så de ska vi gå och kolla på. Och sen efter det så ska vi åka till Target kanske. Det är en konsert och stand-up jag vill gå på samtidigt, som är på schemalagda. Jag vill gå på konserten och stand-upen för att Driftless Pony Club kör på konserten och jag tycker om det bandet väldigt mycket. Det är Wizzy Waders som sjunger i det. Jag vill samtidigt, och Gregory Brothers kommer också vara där och lite andra, så det är en bra konsert liksom. Men samtidigt är det en... Gud vad dålig, jag skuggar mitt i facet, men okej, nu får ni stå ut med det. Nej, men samtidigt så är det stand-up med Lee Newton, Mike Felzone och Elliot Morgan och en till som jag inte har koll på. Det vill jag också gå på samtidigt. Sen har vi en till sak som är... Det är någon form av komediuppvisning. Med musik. Ja, det är lite musik, ja, men det är ingen konsert. Alltså det är en liten scen där de typ kör stand-up fast med musik. Det här är inte hur ni ska bete er
Så ska man inte bete sig. Det är läskigt. Tänk er att vara den personen och folk springer efter er. Över gatan. Ja, de springer liksom över bilvägen. Och alltså det är livsfarligt, det är obehagligt. Det här är varför det finns säkerhet. Ju mer exemplariska ni är, desto större chans är det att ni faktiskt får träffa personen. Det här är sjukt. Men det är första gången jag verkligen säger att de... Vad tycker du? Cola. Amerikansk cola. Någon form av Coca-Cola. Den smakar typ ingenting tycker jag. Lite sött, sliskigt bara. Kolla här. Åh, gott. Nämen! Hej! Här är du! På. Jag bara följer alla gång och skriks. Herregud, ja! Vi ska se på lite stand-up och här är scenen och mikrofonerna bakom mig. Och här sitter vi. Vi fick 2 platser längst fram. Så vi sitter och spelar Flux just nu och det kommer väldigt intressant. Och batteriet håller både på datorn som hanterar den här skärmen. Och alla har panik. Vad ska vi göra? Åh nej! Det kommer aldrig hålla!